om den här staken kommer tillbaka igen, vad gör vi då? Det vi vet just nu, och det har vi hört från en släkting. Tjena allihopa! Nu sitter vi äntligen här. Och idag ska vi göra en Q&A för att vi har fått jättemycket blandade frågor om hur det har gått med vårt stalkerproblem och vad som har hänt efter vi släppte den här videon. Saker om vad som kommer hända härnäst. Så vi har fått väldigt många frågor. Vad var det som hände? Vad hände under de här tiden vi inte laddade upp på YouTube? Vad gjorde Emma? Vad gjorde jag? Så vad gjorde du? Du kan börja. Till en början så mådde jag jättedåligt fortfarande. Jag insåg nog inte det. Det var nog tack vare dig väldigt mycket som jag insåg att jag brukar ju alltid vara ganska glad, men sen helt plötsligt var jag inte det och det var mycket stress. Och då sa väl Emma till mig på skärpen till slut att jag var tvungen att skaffa en psykolog. Ja, eller skaffa någon slags hjälp eller vad? Ja, det var ju en liten kamp inom mig själv och liksom så här komma tillbaks och bli motiverad. Och sen så fick jag väl tillbaks lite kreativitet och då började jag ju hjälpa företag och andra kreatörer, youtubers liksom, med hur man ska utforma videos och ja, galna idéer och hur man ska göra det på ett bra sätt. Och sen så drog ju du in massa företag också som vi båda har jobbat med och hjälpt dem i sociala medier eller den biten. Så jag streamade ju hela tiden och det var det många gånger för att jag kunde inte berätta vad det var som faktiskt pågick. Och fick jättemycket frågor om YouTube, vi fick ju frågor hela tiden varje dag och jag kunde bara så här säga att jag kan inte prata om det nu för jag har lovat att ta det tillsammans med Konrad eller något sånt där. Just det. Hur orkade du med det så här, få sådana frågor varje dag och ändå så här bli påmind om det liksom, eller vad man säger? Ja, men det var så svårt och samtidigt så var man ju jätterädd eller orolig för att den här galningen liksom skulle sitta i min chatt. Tänkte ju hela tiden att jag hade inte bara era ögon på mig men även hans ögon på mig. Så att det var liksom väldigt jobbigt. Men samtidigt, communityt var allt. Alltså, hade det inte varit för alla underbara människor så hade jag ju aldrig någonsin klarat av det. Så att... Men sen så hoppade du också på en massa filmprojekt. Så förra våren så gjorde jag faktiskt en dokumentär med SVT. Det var jättekul. Det var första gången som jag faktiskt gjort en dokumentär på den nivån. Mm. Som jag till och med vann ett pris för sen. Så att, ja, just... Ja, förlåt. Jag bara, va? En Oscar tänkte jag. Okej, förlåt. Nej, inte riktigt en Oscar, men det enda priset jag fått i alla fall. Nej, men jag blev jätteglad. Jag fick månadens nätängelpriset som på grund av att jag jobbar mot så här, hat och toxicitet online och mobbing och sådana där saker. Och den dokumentären finns uppe på SVT fortfarande, så den får ni gärna se om ni vill. Den heter Brotten i gamingvärlden och handlar i princip om många av de sjuka sakerna som har hänt. När polisen så här bröt sig in i våran lägenhet och rider runt liksom. Sen sist men inte minst så var jag också en röst i Super Mario-filmen, vilket jag var jätteglad. Så jag var en svensk röst. Om ni har sett den filmen, så jag är, eller om ni inte har sett den, jag är bland annat stjärnan i den filmen. Som sitter liksom i en liten bur. Det var jätteroligt, att det roligaste jag någonsin hade gjort. Så att det hjälpte mig också lite att inte tänka på alla de negativa sakerna. Okej, och här nu kommer en fråga som vi har fått hur mycket som helst. Och det har kanske inte med staken att göra, men vi måste svara på den här äntligen. Och det här, vart har Konrad köpt sin keps? Jag har ju inte keps på mig idag, men jag vet inte ifall någon har sett det här märket innan. Jag ska visa, Är det den kepsen? keps till. Vilken keps undrar ni, tänker jag? Får du börja med så här? Du har redan börjat. Okej, det är en prototyp. Vad är det en prototyp på? Vårat märke. Så att om ni kollar på hans mössa här så ser ni att det är ett K och ett E. Och det står ju för Emma och Konrad. Mm. Så det är helt enkelt vårt nya märke. Vi skulle egentligen lanserat det här i typ 2020 eller 2021 när allt det här hände. Men jag hoppas verkligen att vi kommer kunna göra det snart. För nu har vi börjat jobba med en ny samarbetspartner. Snart hoppas jag, som vi har möte med. Så det här är min favoritmössa som jag har gått runt med hela vintern. Vad har man i ett? Eller har jag? Men alltså det jag är mest ser fram emot, det är ju att vi kommer få så unika kläder. För att den här människan, hon är helt underbar på design, hon kan rita, hon kan göra allt. Så att det kommer inte vara så här basic grejer som ni är vana vid att se, utan det här kommer bli next level bra. No pressure, maybe. Nej, men alltså, no pressure. Nej, men vi har så mycket bra idéer, förlåt. Nej, men alltså jag skapar ju väldigt mycket av de grejerna som jag gör tillsammans med er, eller tillsammans med mina tittare på Twitch framförallt. Så att jag ser fram emot att inte bara göra saker själv, men även göra saker tillsammans med er. Jag kommer att proppa på jättemycket, det är kvalitet. Och jag känner det lite konstigt att gå runt och ha mitt namn på... Det är väldigt narcissistiskt. Ja, men lite så. På en tröja. Och jag vill inte sälja kläder som jag själv inte skulle vilja på mig. Så det var ju därför som vi valde att göra det här märket istället.
För att det är ett märke som jag kan vara stolt över. Är det inte svårt att gå tillbaka till ett normalt liv efter en sådan händelse vi var igenom med staken? Och har ni känt er paranoida ofta? Och hur hanterade ni det? Alltså det har ju absolut inte varit lätt. Det hade ju varit en väldigt underdrift om man säger det. Alltså det har ju varit en kamp väldigt länge att bara våga ta steget och gå ut och inte vara för paranoid. Det är klart att det är bakhuvudet på båda hela tiden. Ja, alltså det kommer nog ta väldigt lång tid om det ens någonsin kommer släppa, känner jag. Självklart, vi är jätterädda. Och det känns så jäkla skönt att bara kunna säga till folk alltså vad det är som faktiskt har hänt, för att innan kunde jag inte göra det. På något sätt så känns det som att man inte står ensam längre, utan det känns som att vi är backade av er i princip, eller liksom, ja, hela Sverige. Verkligen. För att vi har fått så extremt mycket fina kommentarer och så här, det har verkligen varit värmande liksom. Så samtidigt så är det någon som frågar om det är läskigt att gå ut med Topic, och det känns ju samma svar nästan lite där, men det känns ju i alla fall tryggare än vad det var förut. Alltså även om det är typ så här att jag och du, vi går väl lite olika vägar hela tiden, man försöker väl inte ha kanske samma mönster, är väl det största skillnaden, att man tänker lite på hur man går, var man går och när man går var. Ja men precis, alltså innan så typ gick vi alltid samma runda och sådär liksom verkligen. Och det är sådana där saker vi har fått lära oss också sen allt det här hände, att liksom inte försöka vara så förutsägbar. Hur känns det att vara tillbaka på YouTube? Nej men alltså det är ju helt fantastiskt. Jag hoppas att jag kunde förmedla det i förra videon, men det här är ju vad jag drömmer och tjatar alltså hål i ditt huvud på alltså, hela tiden. Nej men alltså du vet så här, det var jättekänslosamt för mig när vi satt och gjorde den här premiär-uploadningen på vår video komma tillbaka. Alltså Conrad satt och grät. Jag var så känslosam. Det var bara, ni var så otroligt fina. Alltså, det jag blir tårögd när jag pratar om det nu liksom, men nej, det känns helt, helt fantastiskt. Jag är bara så oerhört tacksam. Alltså. Det är väl knappt vad du ska säga. Nej, det är så kul. Jag älskar det. Ja. Alltså, du har ju tjatat så jäkla länge om att börja med YouTube igen. Och vi har ju bara väntat och väntat och väntat och väntat och väntat. Och den här videon var ju lite som en så här, ja, men inte som ett hinder, men lite som så. För att... Det var lite som ett badkar och dra ut proppen, för det var så mycket uppbyggt och man bara ville få ut det till slut. Ja, liksom. Men precis. Ja, men det var jättebra. Ja. Jag gjorde en, vad heter det? Det du alltid gör. En synonym? Nej. Så här har vi en fråga om streaming. Jag har många gånger funderat på att streama, men efter att ha sett Emmas serie så vågar jag inte riktigt. Ni är så otroligt starka. Jag förstår 100% varför man skulle känna så. Och serien är ju ganska rå. Alltså, jag är jättenöjd med den serien, men alltså, den säger ju faktiskt som det är. Den överdriver inte, jag skulle säga nästan den underdriver i vissa fall. Jag hade inte varit kvar och streamat om det bara hade varit dåligt. Och den upplyser ju mer om de mörka sidorna och de kanske dåligare sakerna som händer, eller kan hända, när man streamar. Men den pratar ju inte lika mycket om de bra grejerna. Så att jag måste ju bara säga att det finns jättemycket bra grejer. Och hade det inte varit liksom mer positivt än negativt, då hade jag inte varit kvar. Jag vill absolut inte hålla någon ifrån att streama. Liksom, do it, testa. Men se till att ni håller säkra. Var det jobbigt att flytta så mycket när staken var efter oss? Alltså det är det värsta som finns. Din bostad är ju din säkerhet kan man väl säga. Mm. Det finns ju inget mer heligt för en själv. Liksom. Ja, vi hade ingen säkerhet, för det var ju det. Och mestadels, vi bodde ju typ andra hand. Så att det var ju liksom bara så här korta kontrakt. Och sen hela tiden försöka leta efter något annat. För vi hade ju en lägenhet, men vi kunde ju inte bo där. På grund av att han visste vart det var. Så att det var ju, kändes ju som att vara på konstant flykt i princip. Hade vi tänkt på att flytta utomlands under den här perioden? I en drömvärld så hade det väl varit så, men man orkar inte det. Det är för mycket stress, för mycket att fixa. Ja, alltså grejen är så här, vi hade jättegärna velat bo utomlands. Och vi har pratat om så här, drömmen om kanske bo i Japan, som Yumi Tumi gjorde. Eller alltså, att tänka på att flytta, det var jobbigt som sälja det var. Sälja grejer eller chippa grejer, det hade inte funnits någon energi till att lösa logistiken kring det. Och sen så hade vi även, alltså så här, det var ju terapi. Ja, eller så här, så det, vi hade ju vår terapi här. Mm. Men sen så borde vi försöka resa lite i år i alla fall, så ni kanske borde kommentera var vi ska åka någonstans. Ja, ge oss tips på vart vi ska åka. Eller flytta, vem vet. Skulle man bli erbjuden bara, här, flytta in i det här huset i Marbella liksom. Då hör av er. Om det är Jessling, varför är Emma fortfarande inte med lika mycket i videorna? Bra fråga. Ja, jättebra fråga. Vi har faktiskt inte pratat om det här. För att det är ganska nytt för mig sen jag fick reda på det här. För något år sedan, eller ett halvår sedan eller någonting, så började jag och
tappa ord. Helt plötsligt när jag satt och pratade så kunde jag glömma av vad ordet kopp är. Eller tallrik eller gaff. Alltså det kunde vara vad som helst. Du vet vad du vill säga men hon får liksom inte ut ordet. Eller? Precis, det var som att jag fann ju fortfarande ordet. Det kommer inte ut. Och det blev liksom så extremt att jag liksom gick och kollade upp vad är det som händer. Det visade sig att jag har fått utbrändhet eller utmattningssyndrom. Ja, precis. Igen. Bra exempel. Utmattningssyndrom. Därför så måste jag nu typ så här bromsa in mig själv, jobba lite mindre, fokusera väldigt mycket mer på typ så här välmående och väldigt mycket meditation. Du är väldigt duktig på att tacka ja till allting, så det har väl varit en faktor att vi måste nu spara det vi har av Emma, hennes energi, och bara liksom lägga henne på det absolut mest viktiga så hon orkar med det, vilket är jättejobbigt. Ja, det är jättejobbigt, så jag vill ju göra allting jättekul. Nej, men du jobbar ju med massa bra människor nu som ska förhoppningsvis hjälpa dig komma tillbaka på banan liksom. Ja, verkligen. Varför streamar inte Konrad? Du måste tröttna på den här frågan. Jag får den här frågan så mycket varje dag, alltså varje dag. Vart är Konrad? Hur är det med Konrad? Jag försöker få med honom att streama så mycket som det bara går. Eller så här, i alla fall när vi spelar spel som du också gillar. Ja, men gå in och följ Emma, Katrin, för jag är med där till och från. Men också så vill man separera lite, man vill inte göra exakt samma saker. Sen är jag ganska ofiltrerad och kan slänga ut mig så lite groder hit och dit som kanske inte är jättecharmigt. Men sen tycker jag personligen, du vet, jag brinner för YouTube, alltid gjort och älskar det här och skapa videos. Jag är en YouTube-nörd at heart, alltså. Ja, så här redigering och sånt där. Däremot så har jag faktiskt kommit på en liten idé att jag tycker vi ska göra en spelkanal, alltså gamingkanal. Och jag vet inte riktigt vad du tycker om det, men jag hade jättegärna hört vad ni tycker om det. Alltså hade det varit kul att se en sån kanal. Det skulle väl i så fall vara på en egen kanal, kanske inte separat från den här. Skriv om ni tycker det är en bra idé och i så fall vad det är vi ska spela. Och då har vi en anledning att fixa bättre datorer eller fixa något samarbete med bättre datorer så vi kan få det båda två. För just nu så har vi typ en dator och det är min. Och sen så har du spelat på min jättegamla dator från typ så här 2013, sen låter som en helikopter. Att den lever fortfarande är ett under på något sätt. Hur kändes det att vara med i en talkshow med Bianca? Det låter nästan som att det är hennes alltså, show. Men ja, precis. Alltså, det var ju faktiskt en show som heter Carina Bergfeldt som jag var med i. Och Bianca har ju också en talkshow dock. Men Bianca var en av gästerna. Jag var en av gästerna. Peter Jöback var en av gästerna. Och sen så, det var helt underbara människor där. Ja, det var jättekul. Det var helt fantastiskt. För det har alltid varit en av mina absolut största drömmar att få ha en egen talkshow. Eller min mamma kollade alltid på Oprah när jag var liten. Liksom. Så jag växte ju upp och hörde det här hela tiden. Jag måste bara säga, det var så jäkla coolt. Alltså vi spelar in våra videos här där vi bara pratar till er. Men du hade publik och de skrattade åt dig typ så 8 gånger. Det var typ så här, det var mindblowing att få en reaktion så här instant. Så jag satt och grät och jag skrattade. Alltså det var helt otroligt måste jag bara säga. Alltså jag blev jätteorolig efter tagningen när jag kom tillbaka in. Konrad kom och så ser att han var helt här tårögd. Och jag bara såhär, åh nej, har jag gjort helt bort mig nu, tänker jag. Nej, men det, jag tror att det gick bra. Det var jättekul. Hon var jätteduktig och jag lägger länkar till både hennes dokumentär och det här showen som ni får titta på. För det var superbra verkligen. Alltså det var helt otroligt. Om den här staken kommer tillbaka igen, vad gör vi då? Jag bara ryser. Bara jag tänker tanken. Alltså jag hoppas ju bara, eller alltså jag vet, alltså gå till polisen självklart det första vi skulle göra. Kommer de ta det ännu mer på allvar? De tog det ju faktiskt på allvar första gången också. Så om det här händer igen, alltså, då kommer jag inte vara tyst om det. Då kommer vi inte bara liksom vara tyst och låtsas som ingenting, utan då tar vi det publikt. Men jag hoppas verkligen inte att det kommer hända. Nej, men och sen nu har vi ju också ett helt annat supportnät än vad vi hade innan. Alltså vi hade knappt berättat det för någon, vi höll det inom oss och skulle klara det själva. Men det var inte ens släktingar. Nej, alltså, det var väldigt få som visste om det här och det var väldigt dumt nu efterhand att försöka slåss mot det här själv. Det var ju jobbigt på så många nivåer liksom. Men som vi har också nämnt så här, vi har fått så mycket tips nu hur vi ska hantera det här och för att undvika att det här händer igen överhuvudtaget. Det vi vet just nu, och det är väldigt lite egentligen, det har vi hört från en släkting som inte har stor kontakt med honom längre. Vad som stämmer och inte är jättesvårt för oss att veta, för vi har ju verkligen inte haft någon konversation eller någon kontakt överhuvudtaget med honom. Men vi har hört att han nu är i något annat land och att han har träffat någon annan. Och liksom att antingen att han inte kunde komma tillbaka till Sverige eller att han inte ville komma tillbaka till Sverige. Och alltså, vi kan ju bara hoppas liksom på det bästa, men att han träffar någon annan och får leva lycklig någon annanstans, hoppas jag. Ja, det är snällt sagt. Ja, men vad ska jag säga? Alltså, så här, det är ju... Okej, okay. Yeah, fair enough. Alltså så här, man är... Alltså du är lite för snäll ibland, är du?
Alltså det jag vet inte om det har med snällhet att göra, men jag bara hålla sig borta så är jag glad. Vi har fått lite frågor. Vad kommer vi göra för content framöver? Connor har ju typ 4 A4 papper liksom eller någonting fulla med idéer. Personligen dessutom också jag kommer med, så hoppas jag att vi testar alla liksom både nya grejer som vi inte har gjort innan. Alltså vi kommer självklart göra saker som vi gjort innan, men sen kommer vi på nya idéer hela tiden. Vi utvecklas som människor och får nya intressen och hela den biten. Emma har tryckt jättemycket på att göra så här massa DIY och videos. Ja, alltså jag älskar den här videon som vi gjorde när vi liksom doppade skor. Och det är någonting som jag saknar jättemycket. Och nu, med tanke på min burnout och hela grejen, så ska jag liksom göra mer så här, ja men kanske konstgrejer och saker som man mår bra av. Och sen så ska jag bara säga så här, jag har också en jätte, mega, gigantisk, galen video planerad för alla ni som älskar sånt. Mm-hmm. Och det här kommer nog, utan att underdrifta, vara det sjukaste vi har gjort hittills. Det här är typ olagligt det jag ska göra. Jag vet inte ens vad det är han pratar om just nu. Nu blir jag lite orolig.